Hej! Nu är det andra dagen i Rhodos. Det är helt jättefint, jätteunderbart. Klockan är typ 6:30 just nu. Ska typ äta om en och en halv timme. Jag orkar inte filma mig själv. Det ser ut som jag vet inte vad. Man orkar ju inte fixa sig när man är på semester och jag orkar inte filma det. Men det var typ det jag hade att säga. Till typ släkten där hemma och så. Ni som kollar min vlogg, bla bla bla. Inte så kul. I alla fall, jag uppdaterar säkert mer sen. Så får ni ha det nu.